Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i V65s fjärde avdelning. Galopp för nummer tre, Speedy Desideria. Galopp för nummer ett, Alea Jakta S till ledningen. Två, La Paradetta. Fram som tvåa sedan sex, Marion Zaivori. Galopp för nummer fem, Sparkling Classic. Så ser det ut här när vi är i svängen. Så har vi en klar ledning för nummer två, La Paradetta. Jagas utav sex, Marion Zaivori, som är framme som tvåa. Är på väg ut i andra spår direkt här. Så galopperar nummer 6, Marion Zaivori. Då har vi där framme nummer 2, La Paradetta, som kommer till 500 meter på kilometertiden 1.17. Fram då för att överta kommandot istället nummer 8, Pippi Rock. Då leder nummer 8, Pippi Rock, loppet. Följd av nummer 2, La Paradetta. Sedan är det nummer 7, Pussygan, som finns som tredje. Har bakom sig 9 Made in Sweden, sedan är det nummer 10 I Love. Återkommande Marion Zaivori. Sedan finns Ultra Bright nere i andra spår. Samtidigt som nummer 8 Pippi Rock för sin del kommer upp här då för att passera sitt första varv. Gör det på kilometertiden 1.15. Platsen först i andra spår här då inför slutvarvet, den tar nummer 10 I Love. Följd av 6 Marion Zaivori, 11 Ultra Bright. 900 meter kvar till mål för nummer 8, Pippi Rock, som strax ska ut på den sista bottre med det ryggenvarande 2, La Paradetta, söker närkontakt i andra spår, gör då 10 I Love, följt av 6 Marion Zaivori, 11 Ultra Bright. Men de har en bit fram allt jämt till 8, Pippi Rock, som är ute på långsidan, får då sällskapet av 10 I Love på utsidan, i rygg på ledaren nummer 2, La Paradetta fortsatt ner i kön, finns nummer 11 Ultra Bright i tredje utvändigt. När I Love kommer fram till och ger ordentlig närkontakt här då med Pippi Rock, en ny galopp för 6 Marion Zaivori. Två hästar sida vid sida här i utgången av den sista svängen. Så pressar på utsidan nu nummer 10 I Love och har ett övertag, ser ut som på Pippi Rock. Galopp i kön för Ultra Bright. Svänger in mot upploppet, så är det ett litet grepp i andra spår för nummer 10 I Love. 10 I Love har kopplat greppet på Pippi Rock och är på väg mot en klar seger här den sista biten. Välförtjänt sådan för nummer 10 I Love som har gjort massvis med topplopp. Nu får Kevin Oskarsson sätta dit nummer 10 I Love.
resultaten av 7V65s fjärde avdelning V4 2V31 Coca-Colas loppstorserien. Här segrar program nummer 10 Wild Love och Kevin Oskarsson på segertiden in 13,1. På andra plats nummer 8 Pippi Rock, Johan Untersteiner och 3 nummer 9 Made in Sweden Peter Untersteiner ordningsföljd mål 10-8-9. Wild Love är uppförd av Huselius Invest aktiebolag i Hindås. Där Simbergs hovslageri aktiebolag i Munka Ljungby som äger. Bengt Simberg tränar i sulken Kevin Oskarsson. Vi hälsar Kevin hjärtligt välkommen in till vinnarseken tillsammans med nummer 10 Wild Love. Lopp 7, seger till 10 Wild Love, tränat av Bengt Simberg. Körd ikväll av Kevin Oskarsson. Och hästen har ju sputtat bra flera gånger nu på slutet. Så det var en välförsänt seger till Wild Love som i årets 13:e start tar sin första seger. Och här kommer Kevin som körde. Gratulera! Tack! Ja, efter flera bra insatser så rättvist seger. Ja, hon har ju varit riktigt bra hur många start som helst nu. Gått grymma avslutningar där, men ja, som sagt, hon har inte varit supersnabb från start. Och då, i den divisionen som hon har varit i så är det tufft när en position för långt bak är jättestor skillnad. Vad säger du om loppet som det utvecklade sig ikväll? Trampa iväg mycket bättre från start än vad jag trodde hon skulle göra och... Nej, ju längre lopp gick ju bättre feeling fick jag, för hon växte tömmarna idag, så idag var det var plus. Vad kände du upploppet ner? Du såg väldigt nöjd ut. Ja, jag var man fick det svaret som jag har fått, det här svaret som jag fick av henne idag några gånger runt sista svängen där, när man liksom bara petar på henne och det känns som att man kanske har ett helt varv till, och det jag kanske har fått det 3-4 gånger av, men idag var en av dem. Vad säger du om framtiden för den här hästen? Nej, ja, hon kommer, får hon bara vara hel och frisk så kommer hon växa in i stor eliten, och vi har lite växlar kvar på henne också och liksom, ja, såna där grejer, och samtidigt så är hon bara 5 år också, så hon kommer få många roliga år. Och välkommen tillbaka hit till Kalmar, din nya hemmabana snart väl? Ja, jajamän, så det känns riktigt bra. Då lär vi synas många gånger här väl? Varje dag. Grattis! Tack! Har vi tränare också, Bengt. Gratulerar. Tack så mycket. Vad känner du? Ja, alltså, det är omtumblande. Varje gång man har en häst som vinner så blir man ju liksom varm i hjärtat. För att det är ju länge sedan hon vann. Hon vann den 23 december ett V75-lopp på Halmstad. Och sen dess så har hon ju gjort bra lopp. Men man vinner liksom inte på beställning, utan det måste liksom klaffa alltihop. Och det gör det inte alltid. Det är ju fler än vi som vill vinna. Vad var din känsla när du såg att det var ensam på målfoto? Hästen. Alltså, jag blir så glad alltså, för att då känns det ju att man har gjort något rätt. Och vi har ju liksom kämpat på, men hon har ju kommit upp i en klass så att hon måste ju gå neråt 12 tider och 11 tider hela tiden för att få pengar. Och sen så har jag ju kuskar som har varit väldigt förståndiga, så de har inte friska på ute i spåren, utan de har kört liksom sista biten med henne. Och det har vi nog betalt för nu när hon gör ett sånt där gediget lopp som hon gjorde idag. Vad betyder den här hästen för dig? Alltså, det är ju mycket, jag har ju bara den hästen. Så att jag pysslar ju om den tidigt på morgnarna och mitt på dagen och sent på kvällen. Så att det är ju inte ett heltidsjobb, men jag lägger ner så mycket jag kan på det här. Gratulerar. Tack så mycket. Det var jätteroligt. Då ska vi också kasta ut en boll. Kevin som vann loppet. Ni kan vinna biljetter till Kalmar FF Hammarby. Nu ska Kevin kasta ut bollen. Det finns många som vill ha bollen. Här kommer den alldeles strax. Och hej!
Då ska vi ta och hylla vinnaren i lopp 7. Här kommer Kevin Oskarsson bakom Tio Wild Love. Resultat lopp 7 här, segrade då nummer 10, Wild Love, på segertidningen 13,1. På andra plats som 8 Pippi Rock och 3 nummer 9.